Vem är du och vad gör du civilt? Jag heter Vav Ackman, jag jobbar som mättekniker på JM Entreprenad inom anläggning. Vi jobbar med husgrunder och finplanering. Hur länge har du varit med i Hemvärnet? Det blir 4 år nu om någon månad. Började som vanlig soldat och nu har jag blivit gruppchef i år. Hur var det att bli gruppchef? Det var ganska stor skillnad. Så man får ett annat synsätt, lite mer överblick liksom, inte bara jaget. Tycker du att du har haft nytta av det du har lärt dig i Hemvärnet i ditt civila jobb? Absolut. Problemlösning. Också det här att man ska jobba mot samma mål. Även om vi har olika roller på min arbetsplats så måste vi alltid se åt samma mål, precis som man är här. Vi ska ta den där höjden, vi ska ta den där byggnaden. Man ska jobba tillsammans och sen har vi alla olika uppgifter. Vad hade du för förväntningar på Hemvärnet innan du började? Jag hade väl inte så mycket om jag ska helt ärligt. Jag var mer så här, jag vill göra någonting, jag vill bidra. Saknar grönkläderna. Beredd att ställa upp där samhället behöver liksom. Inte bara i krigstid, även i fredstid liksom, om det skulle behövas. Var det lång tid med en grundutbildning och att du ryckte in i Hemvärnet? 11 år. Så det var en lång paus. Men det var för lång paus kan man säga. När jag väl ryckte in, jag velade flera år fram. Ja, men ska jag göra det? Ja, men i år eller nästa. I år har jag inte så mycket tid. Men sen när jag väl tog tag i det så kände jag fan, det här började för många år sedan. Kanske till efter värnplikten direkt, kände jag. Tycker du skillnaden är mellan när du gjorde grundläggande militärutbildning och när du började hemvärn? Från värnplikten var allt. Då gjorde man det varje dag. Då levde man ju som militär. Nu lever man ju som en civilist som är militär emellanåt. Det är större personligt ansvar. Så man får själv se till att man liksom har puts och studs och att man har koll på sina grejer. Det är ingen som kommer hålla det i handen. Liksom. Att du får ett uppgift, du är mogen nog att ta det här ansvaret själv. När i värnplikten då höll du mig i handen emellanåt liksom i början och det var ju stora skillnader. Liksom. Om du summerar, vad är det bästa med hemmet? Gemenskap, nytta och nöje. Så skulle du rekommendera andra att gå med i hemmet? Ja, alla bara i veckan. Alla bör göra det som har en utbildning i grunden. Annars ska man skaffa sig en, tycker jag.